är ju låtar som jag har tåtat ihop lite själv. Och då är det så här att jag var ju med på Let's Dance. Är det någon som känner till det? Ja, det gör ni alltså. Aha. Det är konstigt. Folk kommer ihåg detta av någon outgrundlig anledning. Och jag har alltid funderat varför man snackar om att ja, han har takter i blodet och såna grejer. Vilket larm liksom. Det var väl ingen höjdare för mig det där, men jag brukar få vara med när de ska ha någon liten pajig gubbe sen. Då brukar det vara. Då kom den här låten till nämligen. Det är svårt att få slut på låtarna faktiskt. Vi ska väl göra så här också. Vi ska spela en bra låt också. Ja, men först ska vi prata lite med herr Björkman. Ja. Har han bråttom idag? Nej, jag ska bara se om jag hittar grejerna här. Ja, det får man är säkert. Solen rakt i nya. Det går bra. Ser du på den där plattan också? Nej, jag gör ju inte det. Men ändå, det går bra ändå. Ta det lugnt, Ville. Ja, jag har ingen bråska. Det har väl inte ni heller, hoppas jag. Nej, härligt. Ser ut att bli lite sol också. Vad kul att du kan vara med oss hur du idag. Vill du vara med och sjunga? Inte? Nej, det är därför hon drar. Hon var rädd att det skulle bli allsång. Och där sitter hon. Jag tycker vi ger henne en liten applåd. Vilken liten söt. Oj, jag kommer bli stor. Stjärnor i bilen. Jaha, Ville. Ja, du är som vanligt mer intresserad av andra än av dig själv, hur så? Ja, det är lite så. Ja, det är det. Va? Det är väl alltid kul med folk liksom, på något vis. Nu har jag fått möta dig i några år. Men det är ganska länge sedan träffas första gången i Porsche Grönkligt. Och då hade jag ingen aning om bygglåla eller matte och sådär. Och nu har jag lärt mig att du gillar musik, matte gillar motorer. Och det här med snickeri, det är någonting ont som ligger mitt emellan. Ja, tyvärr. Ja. Nej, det tyvärr ska man väl inte säga. Men det har blivit så. Jag är ju inte snickare på det viset. Jag är så här dekorsnickare, så jag bygger tv-dekor egentligen. Och då är man ju legal fuskbyggare, för att det är ju liksom lite det är. Det är ju fejkar allting liksom. Så jag har alltid en förmåga att slänga mig undan på ett eller annat vis. Men det, om man ska vara riktigt ärlig med dig nu, utan att liksom ska känna att du kysser upp det för hårt, alltså är det ju faktiskt så att kryddan i det där programmet, det råkar vara du det på något vis. Ja, det är du som säger det. Ja, men alltså, håller du inte med? Håller du inte med om det? Inte någon. Man väntar liksom på vad ska Ville göra åt det här? Det här verkar jobbigt. Vad ska han ta vägen nu? Det är
spänningen i det där programmet på något sätt. Man vet ju ungefär att det ska göras någonting med ett hus, och det är man klar för, så att det ska bli fint och vackert. Men hur ska vägen dit kantas av, och när ska de gå fika och det här, va? Ja. Och vad sägs mellan raderna? Hur mycket, nu har ni gjort en serie som ska gå i höst här, eller? Nej, den kommer inte först i vårkanten. Och de som undrar hur det här går till, så är det så att vi är på plats i 4 dagar, 4 dygn rättare sagt. Och vi gör allting på riktigt, och sen spelar man in då. Det är 2 kamerateam som följer oss på det vi gör. Och de visar ju aldrig om jag gör något, bara om jag ramlar i sjön eller något annat sånt. Men jag är faktiskt med och spikar lite här och där också. Men nu har vi enormt mycket hjälp. Det här programmet har ju liksom vuxit, så att man behöver inte göra så jävla mycket. Jag åker hit och kollar läget. Det är lite så det funkar. Och det är lite så det är. Ja, och då ska vi följa det så småningom då. Men nu ska vi prata musik, Vin, för det är det här för egentligen. Det är ju fantastiska texter du skriver. Hur länge har du hållit på med det? Alltså när jag skriver texter, då har det oftast någon anledning. Eller jag är rätt dålig på att skriva texter egentligen, så jag skriver om sånt som händer bara liksom. Alltså egentligen skriver jag texter bara för att det inte ska vara tyst. Och det är så här att är man inte taskig att spela piano, om man spelar lite och sjunger till, då blir det liksom, då jämnar det ut sig. Väldigt låg profil vi har där framme. Ja, men det är faktiskt sant. Och sen det viktigaste av alltihop, det är inte att man är bra själv. Så är det på bygglov också. Man ska ha bra gubbar omkring sig, precis som det är här. Jag tycker vi ger dem en jätteapplåd. Ja, det har det faktiskt riktigt. Det är det som gör att det funkar. Det ska ni alltid tänka på. Alltså att ha bra folk omkring er, då kan ni bara flyta omkring lite. Men det här med musik nu då, hur börjar det för din del? Jag vet att du har en förkärlekugan pop och rock och så, men hur börjar hela grejen? Det började med att jag byggde en gitarr. Det var inte så att vi var speciellt musikintresserade, utan det förstod vi långt senare. Att det här var ju lite kul ändå. Och på den vägen är det. Och det var ju då på poptiden. Och det var väl mer såhär coolt med brudar och grejer så där, då. Hade man varit för 10 år senare, hade man väl spelat tennis kanske, vad vet jag. Något sånt. Men så började det, och så, du har ju varit professionell musikant, eller hur? Ja, inte musikant skulle inte jag kalla mig för. Man kan skilja på de som spelar och de som är proffs, alltså. Här har vi proffs och jag spelar. Men du hade som levebröd en stund. Ja. Jag har hackat mig fram till mycket. Förstår ni vad låg profilen är liksom? Det har väl inte gjort något. Jag vill ge grabben med Sveriges lägsta profil en riktigt högprofilerad applåd. Ja. Så du skulle säga Sveriges längsta näsa? Nej, men det, i alla fall dina rötter i den musik som du har tagit med hela vägen. Har du någonting att göra med det du skriver idag? Det du gör idag? Nej, alltså, och det här, nej, det bara blir. Alltså jag jobbar rätt mycket med yngre folk också. Då blir det en helt annan typ av låta. Och dessutom så vet jag att du är en ljudfreak. Du bygger egen studio just nu. Håll på med det ganska länge och... Ja, men det är kul med prylar, så är det. Och ljudintresserad allmänhet, yep. Liksom. Ja. Och det innebär att du gör också egna skivor. Du har gjort en hel del skivor, eller hur? Ja, lite grann sådär. Har du någon med dig som vi kan... Kanske. Ja, men kan jag vara vet, så. Jag väljer låta ut den bland någon som är här. Alltså, ja, men det kanske. Har du någon bak i här? Ska jag leta här så du sjunger en bit till? Ja, då får du nog leta. Hörrni, jag tar med det här. Han kommer att vara kvar en stund efter sen. Så ni skulle ha en prostum med Willy här. Vi kommer till slut. Får jättegärna göra det. Ja. Det är jättekul, Willy, att du tar dig tid att åka så här långt upp i Norrland. Ja. Det är fint här i Norrland. Ja. Söderkiss som man är. Ja, en gång i tiden bodde du i Vällingby. Nej. Det är så här att jag har alltid trott att jag var stockholmare. Och det ska man ju vara 3 generationer tillbaks. Och så var jag med någon så här skum tidning året runt eller något sånt där. Och då gjorde de någon sån här bakåtgrejsing, fan det nu heter. Ja, man hittar sina rötter. Ja, sina rötter hamnar i Vällingby. Ja, och då har det ju slunkit in någon där från Vällingby. Och då är man ju körd. Så nu är man ju bonde. Ja. Precis som alla andra. Okej, vi släpper fram bondläppen i en rock'n'roll här, va? Ja. Myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of
Det är underbart. Ja, det är helt underbart. Du har en så ljus och fin stämma. Det passar så perfekt i sån där låt. Han ger en ny dimension till John Lennons underbart.